Det är ju av anledningen att jag tycker att det är bättre att de blir stumma om hela tiden har en spårpar. Det är bättre att ha den versionen att när det är liksom färg i samma spårar. Jag tror att den där spåren sitter på för hon vill inte alltid ha med stövlarna. Ja, men vi har ingen spår. Liksom nej, det är inga problem. Han gör ju med spårar, borde ihop. Alltså han gör ju med spårar annars om han tävlar. Jag tar ihop handen lite, inte det är någon sån bred hand. Yttertygel, bara mjuk och stadig. Det varierar lite så det är övergångar till skritt och så känner jag att jag hittar honom. Ja, det är precis. Jag tycker bara har lite att träna. Ja, precis. Mm. Nu har du bokat som att hon skulle komma till mig, så har du någon grej på kurs eller någonting. Jaha, ja, ja. Ja. Det är så rädd i grejen, skjuter han hoppade över hela staketet och var skadad, det var inte klart. Oh, Jesus. Det blöder näsborren och vi får fånga in honom längre bort. Han var totalt livrädd. Det kom sådana som inte hörs, alltså, det är mycket bättre med mopeder ja, mot cykel. Ja, det är det. Absolut. Och så kommer sådana stora gäng, vet du, cyklister som tränar. Och ja, visst, vars visar på mig. Om man tar upp någonting eller bara låter honom rulla på. Ja. Ja. Det tycker jag.
Absolut. Bönderna på hund. Ja, det är det. Ja. Men det går för lite på så sätt. Ja, det är ju grejigt. Nu har vi ett fint tänk här på oss. Ja. Nej. Svänga här lite.